Vem har du dansat med? Frågar min väns man som heter Micke. Ingen, svarar min vän. Men det har du väl. Någon har du ju dansat med. Nej, ingen, säger min vän. Men vad fan, du ska ge fan i att dansa med andra. Men jag har inte dansat. Jag har ju slutat dansa, säger min vän. Slutat dansa helt. Min vän berättar att hon alltid blir hämtad av Micke med bil. Snällt va? Säger hon. Fast jag skulle ju förstås tycka att det var trevligt att åka hem ihop med kompisarna istället. Men det får jag inte. Va? Vad sa du? Får inte? Nej. Min väninna berättar att hon får ringa sin man och fråga om lov innan hon köper en ny stekpanna. Va? Varför? Undrar jag. Ja, men det kan hända att han behöver köpa något till bilen, båten, cykeln, gräsklippan, tv-spelet, bygget, klabbet, rubbet istället. Jag passar verkligen inte i kjol. Gud, vilka stabbiga ben jag har. Min väninna säger att hon inte passar i kjol, för hon har stabbiga ben. Åh, vilka stabbiga ben. Stabb, vadå? Frågar jag. Ja, stabbiga. Stabbiga. Jag har stabbiga ben, ser du? Stabb, stabb. Jag har stabbiga ben, det säger Micke. Han tycker jag ska ha byxor från MQ och inte från H&M. Och inga klackskor, för då ser jag ut som en anka. Ja, det säger Micke. Ja, men en skitsnygg anka, säger jag. Nej. Nej, inte skitsnygg. Ganska ful. För det säger Micke. Och så berättar hon. Igår blev Micke sur, för han var så hungrig. Ja, jag hade möte på jobbet och det drog ut på tiden och så hade jag glömt att tina lasagnen och ja, det var så himla dumt för Micke skulle ju bort och träna sen och då byggs ju inte musklerna upp om man inte har ätit ordentligt och ja, så när jag kom hem så var han på så himla dåligt humör så han snodde fjärrkontrollen hela kvällen fast jag ville se den där serien och jag orkar inte tjata för då blir det bråk och bråk är så trist och ja, jag tycker inte man ska bråka. Tut tut, här kommer Micke, ja, han hämtar mig jämt. Hej då! Hej då. Så där höll det på. Tills en dag då min vän berättade om en promenad. Med Micke. Nej, med en annan. Som man mötte på danskursen, säger min vän. Och så fortsätter hon. Jag kysste honom. Ja, jag kysste honom bara när vi gick där för jag ville det. Det var bara en kyss. Det var bara som en kyss. Det är väl inget ord om direkt. Det var som att bita av en bit isglass. Som att visa någon vägen. Ja, som att låna ut en deciliter socker eller som att höra ett vakuumklick från en barnmatsburk eller som att rasta någons hund. Eller nu vet jag, som att hitta tuggummi på marken och få ut massor av smak. Som att plantera ett äppelträd. Som att slå sig till ro, som att slå ett frivarv. Som att lära sig flyga. Som att göra upp eld första gången. Ja, alltså första gången i världshistorien. Som att somna och vakna och somna och vakna till nya dagar. Nya dagar med ljus, du vet. Sen går vi tysta en stund. Och så frågar hon. Det är så här det kan vara, va? Ja, det är så här det skulle kunna vara.